det var någons bristningsgräns där. Bara, alltså 10 doser men inte mer. Där sätter jag ner foten. Alltså lägg av. Jag måste in och lite snabbt visa upp en artikel. Det här är hilarious. På tv4.se har vi en läkare som säger att covid-vaccinet kan ge upphov till hjärtproblem. No shit Sherlock! Det har vi sagt i evigheter, men då var vi konspiratoriska. Undrar vilket mer skit som kommer fram att vaccinet kan göra. Okej. Det här uppdaterades i torsdags, så bara för några dagar sedan. Och det står så här. Upplever du att fler unga idrottare numera drabbas av hjärtproblem än före pandemin? Ja. Nu ingår 8 miljoner covid-vaccinerade svenskar i en studie för att se om det finns en ökning av hjärtkomplikationer. Så det var en studie. Det är alltså en studie i hela den här massvaccinationen. Oh really? Det var ju en jättestor överraskning för ingen alls. Okej. Eftersom jag vill säga det här då. Ett vaccin som är nödgodkänt, som man bara pushat ut så nödgodkänt, givetvis är hela massvaccinationen en studie för att det är nödgodkänt. Det har liksom inte gjorts de studierna som behöver göras under lång tid. Moving on. Ett vaccin kan ge upphov till en hjärtmuskelinflammation och det gör det också efter covid-vaccinet. Kavla upp, var solidarisk, ta lite hjärtmuskelinflammation. Sedan tidigare är det känt att vaccin kan orsaka hjärtmuskelinflammation. Det är det nu really okej. Men att inte vaccinera sig har historiskt visat sig vara ett sämre alternativ. De tänker fortsätta pusha det narrativet. Alrighty then. Mats Börjesson, hjärtläkare på Östra sjukhuset i Göteborg, reder ut alla frågetecken kring hjärtkomplikationer efter en virusinfektion och vaccinering. Det tror jag inte. Ett vaccin kan ge upphov till en hjärtmuskelinflammation och det gör det också efter covid-vaccinet. Det är ofta en mildare hjärtmuskelinflammation som drabbar yngre, framförallt män, säger han och fortsätter. Du menar som alla de fotbollsspelare som bara faller ihop och dör på planen helt av ingen anledning. Men infektionen i sig utgör mycket större risk än att få hjärtmuskelinflammation. Jaha. Jaså du. Tyst så då. Just nu bearbetas data från studien. Den kommer säkert att komma ut här under de närmaste månaderna eller året, säger Mats Börjesson. Så till hösten kan vi svart på vitt veta när det gäller hur hjärtat mår på vaccinerade svenskar. Det är jag rätt övertygad om, säger Mats. Börjesson ser idag ingenting som tyder på att fler unga covid-vaccinerade idrottare drabbats av mer problem med hjärtat än före pandemin. Vi har inga exakta siffror på det, men det finns inget som talar för det, skulle jag säga. När det är influensaepisoder och säsongsinfluensa så ökar risken för komplikationer för hjärtat. Ja, tyst Aida. Det var den. Så det finns någonting som heter mittvaccin.se. Där kan de som har vaccinerat sig logga in och se status på saker och se sina vaccinationer och så. Så jag antar att det är det sättet som de följer den här studien. Och där man kan se hur många som har tagit vad. Så jag gick till ChatGPT 4o. För att fråga hur många svenskar är vaccinerade mot covid. Skicka mig statistik och källa. Jag frågade också, är 8 miljoner svenskar vaccinerade? ChatGPT säger ja. Enligt den senaste statistiken från Folkhälsomyndigheten är cirka 84% av Sveriges befolkning över 12 år vaccinerade mot covid-19. Detta motsvarar mer än 8 miljoner människor eftersom Sveriges totala befolkning är cirka 10,4 miljoner invånare. Hela vaccinationskampanjen är en enda stor studie. Ett experiment. That's what I said. Här är en översikt av vaccinationstäckningen. Minst en dos, 84% av befolkningen över 12 år.
2 doser, 82% av befolkningen över 12 år. Detta procentsatser innebär att ungefär 8,7 miljoner svenskar har fått minst en dos och cirka 8,5 miljoner har fått 2 doser. Länkar till detta följer givetvis nere i beskrivningen. Jag frågade hur många har tagit 3 doser. Då säger ChatGPT att från och med maj 2024 har cirka 65% av Sveriges befolkning fått minst 3 doser. Det motsvarar ungefär 6,7 miljoner personer. Jag frågar hur många har fått 4 doser. ChatGPT säger ungefär 55% av den svenska befolkningen har fått 4 doser. Detta motsvarar cirka 5,7 miljoner. Hur många har fått 5 doser? Cirka 30% av Sveriges befolkning har fått 5 doser. Hur många har fått 6 doser? Nu är vi inne på absurda mängder vaccin. Alltså. Hur många har fått 6 doser? 15% av Sveriges befolkning har fått 6 doser. Hur många har fått 7 doser? Det är svårt att hålla. Okay. Tysta Ida. Hur många har fått 7 doser? 5% av Sveriges befolkning har fått 7 doser. 5% av Sveriges befolkning har fått 7 doser. Hur många har fått 8 doser? En mycket liten del av Sveriges befolkning, mindre än 1%, har fått 8 doser. Detta inkluderar främst personer med allvarliga immunbristsjukdomar som har fått rekommendationer för extra doser för att säkerställa tillräckligt skydd mot covid-19. Hur många har fått 9 doser? Endast en mycket liten del, svarar den. Ja, men hur många, frågar jag. Ungefär 0,1% har fått 9 doser av covid-19-vaccinet. Det innebär att cirka 10 400 personer i Sverige har fått 9 doser. Lyssna på det här. 10 400 personer i Sverige har fått 9 doser covid-19-vaccin. Och då är vi inne givetvis på, jag tänker dra det här hela vägen. Hur många har fått 10 doser? Mindre än 0,1% av Sveriges befolkning, vilket motsvarar färre än 10 000 personer. Har någon fått 11 doser, frågar jag. Det finns inga specifika uppgifter som anger att någon i Sverige har fått 11 doser av covid-19-vaccinet. Så det var någons bristningsgräns där. Alltså 10 doser men inte mer. Där sätter jag ner foten. 10 men inte mer. Nej, man vill ju inte vara en nåldyna eller så. Så 10 doser men inte mer. Där näven i bordet. Nu får det vara bra. Det är så roligt. Jag har så roligt. Det finns en massa länkar. Jag skickar med till de här länkarna som ChatGPT har gett mig och det här. Så studien är alltså du som har tvingats att vara solidarisk. Du har ingått i en studie. För att det var ett nödgodkänt vaccin. Var det någonstans när du fick sprutan som någon frågade: hej, vill du ha den här och ingå i en studie för nödgodkända covid-vaccin? Med en helt ny teknik och du måste vara solidarisk. I vissa länder så måste du ta det. Annars blir du av med jobbet. Men sen att de drar bort det från marknaden helt och hållet, det hör inte hit. Sånt ska vi inte titta på. Du tvingats ta ett vaccin som sedan blev taget från marknaden. Varför är det inte inbördeskrig i det här landet när det här har pågått? 10 doser men inte mer. Där får det vara nog. Jag tackar för mig. Hej då.